Per och Erik jobbar i Göteborg och har fått ett samtal om en lägenhet som drabbats av kackelackor. Det låter som ett rutinuppdrag, men frågan är om det här jobbet kommer att bli så lätt som killarna tror. Vi är på väg till en lägenhet som är tom, vad vi vet. En hyresgäst som inte flyttat in än, som har hittat kackelackor. Så just nu så vill inte han flytta in i sin lägenhet förrän han blivit av med kackelackorna. Vänta, vänta. Här. Utan på dörren. Det här är sjukt. Det här har jag aldrig sett innan. Är det flera, Per? En kropp inne bakom gångjärnet. Det är mer bakom det här gångjärnet. Ja, visst är det det. Ja, vi får att bita här inne kan vi säga. Ja, men vi tar och går in och tar en titt. Vi möts ju av det vi inte trodde vi skulle mötas av. Här, kolla här, kolla här. Och tjena, åh, oh, herregud. Det är mängder med kacklackor i det här hålet. Det är de här skruvarna. Här kryper hur mycket som helst. Här. Har du sett det eller? Herregud. Där uppe, kolla här. Det är både nymfer och vuxna kackerlackor där bak. Kolla! Det här är nog första lägenheten som jag varit inne med kackerlackor som det kryper på mig. Ja. Vi talar rum för rum, eller? Ja, det är lika bra. Herregud! Du är upp på väggarna och... Kolla på rören bakom toaletterna. Kolla, här är en hona till med en kattel. Vi bara sett typ 4-5 stycken horor med en kattla. Bara i en sån är det 30-40 ungar liksom. Det är väldigt konstigt att vi hittar så mycket kackelackor inne med som kommer till där det brukar vara. Det har inte varit städat här på ett tag. Titta här, Per. Åh, herregud. Där sitter strandar här på ett lock inne i diskmaskinen. Det var något i hästväg. Jag har aldrig sett något sånt här innan. De var precis överallt. De var på ställen de inte ska vara egentligen. Men det här är ju inte alls fräscht och bra. Nej, men när det blir så här mycket så blir det ju självklart att man reagerar. Det här är utan tvekan det sjukaste jag har sett i kackelacksväg. Ja. Om man skulle ta den här lägenheten och mäta det i en skala hur allvarligt problemet är från 1 till 10 så hade jag sagt 10. Man lider ju verkligen med en hyresgäst som har så här som inte ens kan flytta in i sin nya lägenhet för att det är så här. Egentligen skulle man kunna säga att kackelackorna har tagit över hela lägenheten här nu. Och vi måste få bukt med det så snart som möjligt. Och där sitter han också. Vår plan nu för idag är att sätta ut indikationsfällor runt om hela lägenheten för att se sen i andra besöket och se vart det största problemet är.